Jag heter Katarina Levin och jag är narkosläkare i Lund och jag ska tala om akut obstetrik ur narkosläkarens synvinkel. Hur är det när man är narkosläkare? När träffar man den här fantastiskt spännande och anspännande patienten? Jo, det gör vi ju bland annat som förlossningsbedövning. Vi gör det när om patienten behöver kejsarsnitt. Och så finns det faktiskt en del komplikationer till graviditet och förlossning som kräver anestesiologisk intervention. Det är också så att en del patienter genomgår kirurgi under graviditeten. Och då krävs anestesi, vanligtvis. Jag tänkte börja med några fysiologiska förändringar som kan vara av intresse för vår del av verksamheten. Och cirkulationen, den är ju påtagligt förändrad. Vi ökar vår blodvolym kanske nästan en halv gång under graviditetens lopp. Vi blir då med allmänt blodöverfyllda. Det gör ju att cardiac output ökar och vi är vasodilaterade som ytterligare bidrar till denna cardiac output-ökning. Den här vasodilatationen gäller även på vensidan så att vi får ju lite sladdriga vener. Och det är kombinerat med att de flesta koagulationsfaktorer ökar under graviditeten för att toppa strax innan förlossningen gör ju att risken för tromboembolism eller blodpropp är klart ökad. Det ytterligare som kan bidra till det är att de flesta plasmaproteiner minskar. Så det finns en risk att på grund av det minskade koloidosmotiska trycket att vi blir ödematösa. Och då främjar det ytterligare blodproppsbildning. Men det som man kanske framför allt tänker på som narkosläkare när man har en gravid patient. Det är att hon av den växande utrus från cirka halva graviditeten kan få en påverkan på det venösa återflödet om hon ligger i ryggläge. Den här bilden ska demonstrera vad som händer i buken på oss om vi ligger på rygg med vår tunga utrus eller om vi lägger oss på sidan. Vänster sidoläge är ju det som man brukar rekommendera. Höger sidoläge om man bara ligger helt om brukar också fungera bra. Men den här bilden ska då visa att vi kan se den vidgade venen när vi ligger på sidan jämfört med när vi ligger på rygg. Då är den helt tillplattad. Det finns ju faktiskt gravida, till exempel en tvillinggraviditet, de kan inte ligga på rygg i sen del av graviditeten för de svimmar. Så positionering av patienten med tanke på detta kan vara intressant redan från cirka halva graviditeten. Men det som kanske utmanar oss mest när det gäller de fysiologiska förändringarna, det är ju patientens luftväg. Det är ju så här att när vi är gravida och vi har en ökad behov, ökad metabolism och vi har ett ökat syrgasbehov och detta i kombination med att vår funktionella reservkapacitet minskar, det gör ju att man är hypoxibenägen som gravid. Och ska man då till exempel intubera en patient som man vet snabbare faller i saturation och dessutom kan ha svullna slemhinnor och vara ödematös i luftvägarna, ja då är det ju bäddat för intubationsproblem. Det finns också beskrivet att man har rent anatomiska förändringar genom att vinklarna förändras längs luftstrupen på grund av en växande utrus. Som gravid är man lite lätt hyperventilerad. Man förlorar alltså lite syra via andningen. Det gör också att man förlorar en del buffertar för att kompensera och hålla pH normalt. Men oavsett, intubation det kan vara en utmaning och det finns beskrivet sedan länge att det är mycket svårare att bli intuberad när vi är gravida än när vi är icke-gravida. Sen vet jag inte om det har blivit, jag tror det som alla intubationer, något lättare kanske nu när vi har tillgång till videolaryngoskop. Den här bilden ska då demonstrera hur man kan ligga väldigt dåligt ur intubationssynvinkel. Det är en så kallad täppkudde, Troop Elevation Pillow. Man har använt en del av den lilla blåa delen här. Men man har inte någon bra vinkel. Den här vinkeln är ju helt fel. Här är laring, så här är örsnibben. Utan det är ju faktiskt så här vi vill ha en patient positionerad för att underlätta intubation. Och då ser man ju hur örsnibben ligger i nivå med larings precis som det ska.
Här ser man också, i och med att man har lagt dit en del till av den här kudden, att brösten, som ju ibland kan vara ganska stora när vi är gravida, de faller ju undan. De kan ju göra att man har svårt att få ett laryngoskop på plats, för man får inte plats. Så lägga tid på att optimera positionen på patienten, det har man igen. Det finns säkert andra varianter än den här blåa täppkudden, det är den vi har, som kan vara minst lika bra. Innan vi hittade den här täppkudden så hade vi de här gröna dynorna som vi har på armbåden och byggde fina trappor och så. Det här går ju mycket, mycket snabbare att optimera patienten. Nästa organsystem jag tänkte nämna något om, det är mag-tarmkanalen. Många har väl, som har varit gravida, kan väl redan tidigt vittna om hur halsbränna helt plötsligt börjar komma, och det kan ju vara i tidig graviditet som tecken på sfinkterpåverkan. Det är väl progesteron som är boven där. Huruvida vi sen har en motilitetsnedsättning i mag-tarmkanalen, jo så är det nog, för vi blir ju ofta också kanske förstoppade och det är för långsamma tarmrörelser. Och det kan komma snarare lite senare eller i halva graviditeten kanske. Hur är det då med ventrikeltömningen? Det är ju den vi är intresserade av om vi ska anestesera patienten framförallt. Ja, det är nog så att det är ingen större skillnad om man är gravid eller inte, utan vi har ju samma fastetider för gravida som icke-gravida. Däremot så har vi ju som regel så att vi tänker att det kan finnas en ökad risk för regurgitation, kanske från halva graviditeten, som gör att vi vill då intubera om vi måste kontrollera luftvägen. Så mask och larynxmask kanske fram till vecka 16, 17, 18, lite beroende på patientens konstitution i övrigt. Men därefter så intuberar vi patienten om vi nu måste göra det. Men när det gäller det här med ventrikeltömningen, det är ju framförallt patienten som kommer från förlossningen som har haft ont och som har fått kanske opioider, för man får ju ändå betrakta en förlossning som någon form av akut buk, och det vet vi att det ger ventrikelretention. Det är där man ska ha, tycker jag man ska ha stor respekt. Kanske inte man ska ha respekt för den gravida luftvägen alltid, såklart, med tanke på det vi tidigare pratat om. Men kommer man fastande hemifrån för att göra ett kejsarsnitt som av någon anledning planerat att gå i generell anestesi, så tycker jag personligen att magsäcken är lika tom som på vem som helst av oss när vi sätter vår sond, som ju är rutin. Oavsett, förlossningspatienten har en ökad risk för regurgitation och därmed aspiration. Och hur länge kvarstår det där då när hon är förlöst? Och en del kommer ju liksom för placentalösning ganska kort på, och då är det ju självklart att hon inte har en tom ventrikel. Men om man kommer dagen efter för det sitter någon liten rest som man har sett, eller två dagar eller en vecka senare, hur gör vi då? Det finns det finns skrivet mycket om detta, och det finns väl ingen direkt konsensus, men själv brukar jag tänka, om patienten mår väl i största allmänhet, inte liksom har feber eller verkar ha någon sjukdomskänsla, utan hon har bara den här lilla detaljen som måste skrapas bort, så kan man redan under första andra dygnet tänka sig att bara hålla mask eller så, om det nu är den varianten man väljer att söva. Det finns ju alternativ i form av regionalanestesi, vilket ju rekommenderas när det är lämpligt. Men det finns som sagt beskrivet att man ska kunna ha en ökad aspirationsrisk längre än så. Men då personligen så tror jag att det handlar om att man har liksom, man mår inte riktigt bra, man har en allmän påverkan. Sen finns det ju andra faktorer till en ökad aspirationsrisk som vem som helst av oss kan ha, som hör ihop med komorbiditet eller så. Den här sugen som vi ser fylld där, det är en patient som kom från förlossningen, och efter vi hade sondat henne efter hon hade somnat, så sög vi upp de här nästan 400 milliliter magsaft. Så det är ju väldigt tacksamt att det inte kom upp innan tuben var på plats. Nervsystemet är nästa organsystem jag tänkte nämna några ord om. Allmänt anser man att MAC är sänkt med cirka 40% på den gravida. Och det är väldigt bra, för att riktigt mekanismen bakom vet jag inte, men jag tycker det är bra, därför att vi vet ju att våra inhalationsanestetika påverkar uterus och slappar uterus eller relaxerar. Och till exempel efter ett kejsarsnitt eller efter en förlossning, då vill vi ju att livmodern ska dra ihop sig. Och då så är det ju bra om vi inte behöver ha så höga gasvärden, utan kan gå ner på kanske 0,7-0,6 och patienten sover gott ändå, och vi kan
kanske inte helt bortse från utårspåverkan, men ändå minska risken för att vi slappar en utårs som ska dra ihop sig. Det finns en ökad känslighet för lokal anestesi vid regional anestesi, och det kan nog möjligen bero på lite så här på cellreceptornivå i form av en progesteronpåverkan. Men personligen så tror jag att det kanske största skillnaden är att epiduralrummet är förträngt. Och det är det bland annat genom att precis som i övriga delar av kroppen har vi sådana vidgade epiduralvener. Vilket gör att utrymmet krymper och påverkar såväl epiduralutrymmet som intratekala utrymmet. Vi får ju också i takt med att graviditeten växer en ökad ländlådås. Det betyder att utrymmet blir trängre även av den anledningen. Så att ger man samma volym till en gravid som när hon inte är gravid, så får man inte samma utbredning av lokalbedövningsmedel. Morfinpreparaten följer inte riktigt de reglerna. Och så lämnar vi de fysiologiska förändringarna och går över till sektion.